All right. Och som inte ett coverband så var det enda cover vi spelade idag, det var bara i provocerande syfte. Nästa låt är som sagt en egen och som alla som följer. Den heter I'm Not. Framföra heter ett ganska underligt namn. Den heter Namanama. Just det. Why don't you be with the K-Music?
night to terrorize my dreams. Every night to whisper in my ear. Nästa låt är en lite mer välkänd låt. Det heter I Wouldn't Want To Be Like You. I think the rising rain and it touched my ear.
jag kanske ni har det, vem vet, vad vet man. Här känner jag. För det. Nästa visa vi ska framföra heter The Painter and His Wife. Den handlar precis som det står om en ful målarans stora tjocka fru som är stryk av.
Hawaii.